För att hantera breakout rooms i Zoom så behöver du antingen vara värd, vilket du är i ditt eget rum. Eller så behöver du ha en kollega som är co-host. Och man kan göra en kollega till co-host genom att i ett pågående möte klicka på de tre prickarna hos den personen. Och sen make co-host. Så att man behöver antingen vara host eller co-host för att få den här knappen breakout rooms. Och det funkar så att när man vill dela in personer i gruppdiskussioner, grupprum, så klickar man på breakout rooms. Och då kan man välja hur många grupprum man vill ha. Om jag då väljer två här så ser jag här nere att det blir då två stycken per rum. Två deltagare per rum. Och det är för att jag har fyra stycken i mitt möte. Så denna ändrar sig efterhand som jag väljer. Om jag väljer tre så kommer det stå en till två deltagare per rum. Och det är ju för att det blir ett ojämnt antal. Jag nöjer mig med två rum. Och sen kan jag då välja ifall de ska slumpas ut i de här två rummen. Ifall jag ska tilldela namnen manuellt till de olika rummen. Eller att deltagarna själva kan välja. För att skapa de här grupprummen så klickar du på knappen Create. Och då ser vi direkt att de här personerna har slumpats in i de olika rummen. Jag kan flytta en person genom att gå över så här. Så har jag bytt plats på två personer. Jag kan också klicka på Exchange om jag vill byta Ella mot Anna i detta rummet här till exempel. Under Options finns ytterligare några inställningar. Men observera att de inställningar du gör för just detta rum, de kommer att stå kvar till nästa gång du använder samma rum igen. Till exempel så skulle du kunna sätta en countdown timer. Alltså när du väl stänger rummen så har deltagarna 60 sekunder på sig att avsluta sina diskussioner. Den kan du då ändra till det dubbla eller ännu mindre. Jag rekommenderar dig att du låter det vara som det är. Och sen för att starta alla rum så klickar du på Open All Rooms. Och då ser man att de olika personerna inte har gått in i rummen. Men när de väl gör det så ändras det från Not Joined till att de har gått med då. Och efter en stund ser vi att alla har gått in i sina grupprum. Om jag som värd eller co-host vill gå in och hälsa på i ett rum så kan jag klicka på Join. Och vad som händer då är att jag får komma in i just det breakout-rummet. Och då kan jag interagera med deltagarna som vanligt. Jag kan klicka på Leave Room. Och då ska jag inte trycka på End Meeting for All eller Leave Meeting utan bara Leave Breakout Room, den blåa knappen. Då kommer jag tillbaka till det som kallas för Main Session, alltså huvudrummet. Där behöver jag klicka på knappen Breakout Rooms igen för att få fram det pågående breakout-indelningen. Jag kan skicka ett kort meddelande. Men just det meddelandet, det visas under en väldigt kort period så att deltagarna kan missa det. Jag kan också dela till breakout rooms, alltså jag kan dela något, vad som helst, skärm eller PowerPoint ut till de här breakout rummen trots att jag är i huvudrummet bara genom att klicka i den här och sen share. Men du får ingen feedback från deltagarna under tiden som du delar. Men det är ju utmärkt att kunna dela instruktioner rakt ut i breakout rooms till exempel. Någonting som man ska komma ihåg att göra. Som du då kan ha integrerat i din PowerPoint till exempel. För att återsamla alla till huvudrummet så klickar jag på Close All Rooms. Och då frågar den, är jag säker på att jag vill göra det? Ja, det är jag. Och då får alla deltagare ett meddelande om att det kommer att stängas om så här många sekunder.
enligt vad vi hade inställt under Options. Deltagarna kan klicka på en knapp som heter Leave Now och då kommer den tillbaka i huvudrummet här. Vi ser att Lina har inte kommit tillbaka än, men hon kommer att kastas tillbaka med automatik när de här sekunderna har gått ner till noll. I det här fönstret är det också möjligt att lägga till ett eller flera rum. Jag har ju inte så många deltagare så det är inte så lönt för mig. Låt säga om vi stänger här och sen kör breakout rooms igen. Då finns den föregående indelningen kvar och då kan du starta igen. Men om det är så att du vill starta helt nya, slumpa ut i ett nya rum, då klickar du på Recreate. Och då kan du komma tillbaka till den här processen och göra om det från början. Och då kan du klicka på Recreate och då slumpas deltagarna om igen. Och då klickar man på Open All Rooms för att skicka ut deltagare igen. Lycka till!